Välkomna ska ni vara till denna tutorial från KUKA Nordic. Nu ska vi ta en titt på hur man tar en backup från roboten. Häng med! För att kunna skapa ett arkiv eller en backup av den här roboten, vi behöver logga in som expert. Gå till inloggningshanteraren, väljer expert och skriver lösenord KUKA. Funktionen för arkivering finns under huvudmenyn, under menyn fil, arkivera. Sedan väljer vi vart vi har satt USB-stickan, i detta fall i USB-uttaget i skåpet. Sedan väljer vi nivå av backup. Applikationer, systemdata eller bara loggdata eller helt enkelt alla dessa tre. Så vi väljer alla. Den här processen tar ett par minuter. Vi svarar ja på att vi vill arkivera. Vi kan se här att arkiveringen lyckades så att vi har skapat en fil på e-kolon som heter 0.zip och det namnet matchar ju den här robotens namn. Inloggade som expert så kan vi titta på e-driven, vilket då är våran USB-sticka. Så ser vi här att vi har en fil som heter 0.zip. Den här filen är till för att återställa backup till just den här roboten. Eftersom namnet då matchar maskinen. Vi kan också se här på Archive. Väljer USB-skåp. Här går den här Archive-funktionen går in i den här 0.zip och visar innehållet. Och under KRC och då R1. Så finner vi våran katalogstruktur för just den här roboten. Så vi kan se här att om vi går på själva roboten R1, då är det samma katalogstruktur som vi har här. Så om det är så att vi behöver återställa ett enskilt program, kanske på grund av en programmeringsmiss eller så, så får vi då navigera oss till programmet i arkivet. Välja programmet, vi kan använda den här referenstestprogrammet och så kan vi välja återskapa. Då återställs den här massref.user.src till samma sökväg på roboten. Trycker återskapa. Vill du verkligen återskapa valda filer? Ja. Filen massref.user kopieras till roboten och ersätter den lokala versionen av samma fil. Vi har också möjlighet att trycka återskapa allt. Då kopieras alltså samtliga filer i arkivet tillbaka till roboten och ersätter således de lokala kopiorna. Det finns en lite mer integrerad lösning som ligger under huvudmenyn här. Under menyn fil som då är just återskapa. Och får vi välja vart vi har våran backup i USB på skåpet och då kan vi välja återskapa applikationer, systemdatat eller samtliga. Det är alltså samma sak som att jag skulle trycka på återskapa allt här då när jag är inne i archive-funktionen. Så det går till. Orange intelligens.